Men han ska få slå mig med efterpå. Nu ska jag få juling. Nu ska jag få straff för att säsongen gick som den gick. Så här är det bara att följa ordre. Jag får inte så. Åh, det här är jävligt hårt. Ah! Woho! Ah! Wow! Wow! Det var värst det gött det. Lukter Petter her? Ok. Ja! Satan! At det gikk bra et sjokk. Altså, det gikk så fort, og Petter henger altså på... Petter, lurer på en kommentar. Nei, spis snø! Hola, senoritas bonitas. Me llamo Petter. ¿Cómo estás? Muy bien, gracias. ¿Saben quién soy yo? No, ni idea. Soy el mejor esquiador del mundo. ¡Wow! ¡Qué interesante! ¿Quieres bailar conmigo despacito? This is how we do it in Mosvico. Lager tøyre. Sorry. Takk skal du ha. Dere viser det faen ikke på TV! Bra! Ja, det var bra! Tjuvel! Forferdelig forsøk! Virka som at den... vi har fått en rocke her nå, som vi har jobbet med ganske lenge, og...